Med vår nya Smartbank kan du med ett enda klick se din ekonomi i kategorier. Smartbanken ger dig automatiskt en detaljerad översikt på vad du spenderar dina pengar på. Du kan se din konsumtion sorterad efter vad du har handlat, var du har handlat och under vilken period. Om du vill göra egna kategorinamn kan du göra detta under inställningar. Smartbanken har flera funktioner som är färdiga att använda och som visar dig det du har användning för. Har du frågor är du alltid välkommen att kontakta oss.